Grattis svenska skattebetalare. Nu får ni verkligen valuta för alla de skatter ni betalar. För nu läggs hela 4,5 miljoner av era pengar på trollforskning. Forskning om troll alltså. Ni vet dessa påhittade väsen som finns i era barns sagoböcker. Ja, tydligen så finns det vuxna individer som vill ägna sina dagar med att springa runt, larva sig och låtsas vara troll som bor i skogen. Och bäst av allt är, du betalar för hela kalaset. Titta här. Genom att använda fantasin, genom att själva agera som bortbytingar, röra sig i stora trollpack tillsammans med lantbrukare, skogsarbetare, hantverkare, andra konstnärer. Så vi forskar genom att göra konst. Ja, vad såg jag precis? Ja, just det. Det här är ju jätteviktig framtidsforskning. Jag hade verkligen hoppats på att detta var något slags försenat aprilskämt, men icke. 4,5 miljoner av dina och mina pengar har gått till att finansiera detta trollprojekt. Och vem är geniet som har betalat ut pengar till dessa vuxna bebisar som vill låtsas vara troll? Jo, det är förstås den statliga myndigheten Vetenskapsrådet. Vetenskapsrådet är den största statliga finansiären av forskning vid svenska universitet. Deras slogan som står klart och tydligt på deras hemsida är forskning för en klokare värld. Ja, man undrar ju hur mycket klokare världen blir för att vuxna människor vandrar runt i skogen och låtsas vara troll. Men okej, det här är ingenting annat än en politiserad statlig myndighet och ännu mer av våra pengar som går rakt ner i sjön. 4,5 miljoner slänger vi på detta samtidigt som svenska barnfamiljer får stå ut med chockartade levnadskostnader till följd av regeringens politik. Men som ni vet, det här är inte bara det vi slösar pengar på. Bara för några år sedan fick skattebetalare stå för notan för en konstutställning för maskar och skalbaggar. Ja, och det var när statliga myndigheten Konstnärsnämnden finansierade ett konstprojekt. Det kostade oss 1 miljon kronor för att göra konst åt maskar. Titta här. Maskar, skalbaggar och svampar. Där har ni delar av publiken när konstnärsparet Mats och Katrin Kaldeborg öppnar sin utställning nästa år. Över 1 miljon kronor har de fått av skattebetalarna via Konstnärsnämnden i Stockholm. Vi vet ju nu att insekterna är den största massutrotningen som sker just nu på vårt jord är insekterna. Men vi har aldrig brytt oss om dem. Och nu vänder vi på perspektivet och så säger vi det är de som är huvudpersonerna. Vi bjuder in konstnärerna för att göra konst åt dem. Jag tycker i alla fall att det känns bra att bidra till att maskar och skalbaggar kan känna sig lite glada och inkluderade. Jag pratade med verksamhetsutvecklaren på Konstnärsnämnden, en Mikael Theorin, och han verkar inte se några som helst problem med att de gav 1 miljon kronor i bidrag till det här konstprojektet för maskar. Han menar att de har fått ett uppdrag av regeringen att ge bidrag till konstprojekt som är annorlunda och kan utmana. Hör på mitt samtal med Mikael Theorin här. Det var ju ett konstprojekt för maskar och skalbaggar och liknande, eller hur? Det var titeln på projektet, ja. Okej, så varför tyckte ni att det var rimligt det här? Alltså... Ja, men det är, som sagt, jag går liksom inte in och kommenterar enskilda projekt. Utan allt vi ger pengar till, det har vi ett uppdrag från regeringen att göra. Och sen så sätter vi upp olika typer av syften med våra olika program. Och det programmet som det här projektet vi läser pengar inom, det handlar i hög utsträckning om att exempelvis att projektet ska tillämpa nya sätt att presentera konst och kultur på. Att det ska behandla nytt eller sällsynt innehåll. Att det ska använda sig av nya eller annorlunda metoder för hur man går tillväga när man gör konst och kultur. Det ska innefatta nya former av samarbeten.
den typen av frågor. Mm. Finns det inte en risk då att det finns människor som kanske bara luras och gör det här bara för att få lite pengar? Eller vad tror du om det? Ja, det tror jag inte. Jag har väldigt hög tilltro till att de projekt som man beviljar pengar till också genomförs. Det kan vi ju se. Vi kräver ju återredovisning av alla våra projekt, så det kan vi se där också, att de genomförs. Ja, och genomförs ju en sak, men vad tillför en konstutställning för Maska kan man ju fråga sig ändå. Förlåt? Ja, genomförs kanske de gör, men jag tänker att inte det är lite befängt att våra skattemedel går till maskkonstutställningar? Alltså jag menar, inte det lite möjligt? Det får stå för dig. Men det får stå för dig. Vi har ett uppdrag från regeringen och vi försöker sköta det efter bästa förmåga. Men du tycker inte att det är löjligt? Jag har ingen åsikt om, utan jag är ansvarig för att genomföra ett uppdrag på regeringen som regeringen har gett till Kulturbryggan. Men både du och jag vet att detta bara är ett gäng svindlare som lurar idiotiska statliga myndigheter på pengar. Problemet är att statliga myndigheter inte förstår det. Och de förstår inte det, för de är så pass genomsyrade av ideologi att de inte har någon som helst rationalitet kvar. Men egentligen, om man tänker efter, så behöver de inte ha någon rationalitet. När man lever på skattebetalarnas pengar så rullar pengarna in ändå. Trots allt slöseri. Trots alla uppenbara bedrägerier. Trots bristen på någon form av resultat eller positiv inverkan för samhället. Det spelar ingen roll hur skadliga och slösaktiga dessa myndigheter är. För sanningen är att de är en del av ett system. Ett system som finns till för människor som livnär sig på våra skattemedel och som inte behöver hållas ansvariga för resultat eller samhällsnytta eller någonting annat. Och våra pengar kommer fortsätta slösas bort. Vi har ett socialdemokratiskt parti i vårt land som tycker konst för maskar, trollskräp, sagor för kulturtanter och rosa enhörningar är fullkomligt rimliga saker att spendera pengar på. Om de inte hade tyckt det så hade de väl lyft det här eller kanske gjort någonting åt det, kan man tycka. Men samtidigt klagar precis samma socialdemokrater på att vi saknar resurser till polis, försvar, sjukvård. Ja, vad kan det bero på? Det är väl inte så konstigt att vi saknar pengar till det mest grundläggande när ni socialdemokrater slänger bort allt på en massa struntsaker. Varje förslösat skattekrona är en stöld från folket. Det sa Gustav Möller, socialdemokraten och Sveriges tidigare socialminister. På en tid där det fanns lite fler rimliga socialdemokrater. Vad hade Möller sagt om socialdemokraternas påtagliga maktbegär och deras totala respektlöshet mot skattebetalarnas pengar?